Nu är vi ju nästan så hemligt man kan komma. Vi har gått ner under restaurang Munken vid Stora torget och är nere i deras källare. Och under den här luckan så vilar ju verkligen spännande hemligheter. Vi ska faktiskt klättra ner i medeltiden. Oj, oj, oj. Det är jättehäftigt. Det är ju så här att ofta får man höra från, när vi går guidevandringar, får vi höra från våra besökare att stämmer att det finns massa underjordiska gångar under Visby? Och då får vi ofta svara att nej, det finns det ju inte. Men det som vi ska titta på nu tror jag kanske lite har gett upphov till de här myterna om underjordiska gångar. Mm. Vågar du gå ner? Du har ju aldrig varit här förut. Jag har aldrig varit här. Ska vi lyfta på locket för vi ser först hur det ser ut. Om vi vågar eller inte. Ja, det är djupt. Det är djupt ner. Det är väldigt verkligen djupt ner. Ja, men det fixar vi. Är du säker på det? Jajamän, det gör vi. Vi är så ner. Fall får du gå först, Lars. Jag går först. Ja. Jag vet inte om ni där hemma såg det, men jag upplevde det som väldigt trångt, smutsigt och faktiskt lite läskigt att krypa ner. Man fick nästan klaustrofobi och gå ner för den här branta stegen ner i den här latrinkammaren under jorden, under Stora torget i Visby. Lars, tyckte du att det var lite läskigt också? Ja, jag har ju varit här någon gång innan, men det är ett väldigt trångt hål och lite djupt, så att det är lite läskigt att ta sig ner. Och smutsigt. Ja, man blir lite skitig också. Men nu är vi nere ja. I latrinsystemet under Visby, för det är ju det här är, ja. En del av ett gammalt medeltida avlopp. Och det är det som är så häftigt med Visby också. Det är ju så att Visby ligger ju faktiskt i en backe, jag vet inte om ni har tänkt på det. Och det är också så att precis ovanför Stora torget här så ligger ju klintkanten också, så vi får ett vattenfall så att säga utöver de här backarna och klinten. Och det gjorde att man redan på medeltiden på 1200-talet kunde leda vattnet. Mm. I avloppsrör av urholkade trästockar och genom sådana här latrinkammare som låg under husen. Man har hittat ganska många sådana håligheter under marken. Och kanske har de gett upphov till de här historierna om det underjordiska Visby. Ja. Men det är nog inga korridorer utan det är de här kammarna som ligger under mark så att säga, skulle vi tro. Ja. De flesta av dem är enkla system, alltså där man har haft en nattvakt som har fått gått ner och skåpa upp skiten så att säga på nätterna då. Och då har han fått klättra upp med tunnorna där vi går ner? Troligtvis. Oj, oj, oj. Ja. Och då blir man ju inte ramla. Nej. Och sen i några av dem som precis här inne centralt vid runt torget och ner mellan Dagatan och Strandgatan, ja. Verkar de vara kopplade till varann också då. Så att det rinner från en brunn till en annan och så vidare. Och så ner. Kanske är den här kopplad med rådhuset som ligger precis ovanför. Ja, just det. Ja. Så under huset, under det medeltida huset, det är fantastiskt tunnvälde kammaren. Mm. Alltså den är ju vacker idag. Det är ju. Ja. Men Lars, står inte du lite illa till? Eller i alla fall om du hade stått här på 1200-talet? Hade vi stått på 1200-talet hade vi nog definitivt stått ganska illa till. Men här är ju röret som går upp från den här latrinen som förmodligen kan vara kopplad till kanske ett inkast för hushållssopar och också naturligtvis från privén, från toaletten. Mm. Så det man gjorde uppe på toaletten i så fall har ju kommit ner den här vägen. Men det används ju inte längre, tror jag. Det hoppas inte i alla fall. Så att vi tror vi klarar oss idag. Ja. Men helt fantastiskt att få komma ner och se de här latrinkammarna nerifrån, hur fint de är gjorda. Ja. Våra arkeologer på museet, Per och Johan, de har ju grävt ut några sådana här och fått komma ner verkligen. Mm. Var den första på flera hundra år som har sett ner i en sån här. Den här är ju så att man verkligen kan klättra ner från Munkens restaurang, men det är en härlig känsla att komma ner. Verkligen. Och, verkligen. Här står vi i medeltid. Här gör vi. Det är pirrigt. Det är nästan lite nervigt. Det, precis, vi som är historienördar, alltså, vi kan gå igång på det här, att stå i en gammal latrinkammare och känna historiens vingslag. Det är oerhört häftigt. Mm. Man kan faktiskt i den här latrinen också se från inrinningshålet och där vattnet har kommit inrinnande och sen har det gått ut på andra sidan. Och sen kanske då kopplat ner så att det här försvinner ut i hamnen. Ja. Men förmodligen inte allt.
Nej. Därför att det spårde bort det värsta av doft och så vidare. Men man fick förmodligen också här gå ner och plocka för hand. Då och då eller? Ja. Och Visby är unik. Därför tittar vi på andra hansestäder från den här tiden. Mm. Så ligger de flesta av dem platt på backen. Mm. Och då kan man inte, hur mycket pengar man än har och hur god ekonomi man än har, så kan man inte bygga ett sånt här latrinsystem. Därför att hela stan måste ju faktiskt luta för att man ska få det här att fungera. Mm. Men det som är roligt tycker jag också göra med det här, det är ju att hade du gått en vanlig staden bakom muren, då hade vi ju aldrig kunnat gått ner här med en grupp. Det är alldeles för trångt och det skulle ju inte gå. Så det är väl kanske för oss en av fördelarna då, om man ska säga några sådana, med den situation vi befinner oss nu, att vi fick möjlighet av jättesnällt av restaurangen här ovanför, av mörker, att släppa ner oss så vi får visa det här för er. Det känns fantastiskt roligt att ni faktiskt kan vara med och se det här också. Precis. Det är verkligen ett gömt rum. Det är ett gömt rum. Och att vi fått med alla ni som sitter nu framför kamerorna med er här, det är ju fantastiskt häftigt. Och vi har ju faktiskt också ännu fler spännande saker att besöka på den här turen. Så att jag tycker att nu har vi sett det här och det är jättehäftigt. Men vi ska gå vidare. Det ska bli ganska skönt att komma upp ur den här källaren också. Kanske. Precis, och kommer vi inte upp så säger vi tack och hej. Ja. Det har varit jätteroligt att få träffa er allihop. Ja.